23.06 i matte 2b, matte 2bc, vux och matte 2a, 24.06 och matte 2c, 23.05. Eh, en undergrads kurva har symmetrilinjen x är lika med 4. Vi kan väl sätta in den. Vi ska sätta in här. x är lika med 4, så att ni ser. 4a. Där är den. Mm. Kanske kan jag göra så här lite. Och som ni ser att det här är spegel. Och 1 av 0 celler är x är lika med 1. som gick där en punkt här. Bara där, punkten. Så har jag 1, 2, 3. Så jag måste ha 1, 2, 3. Där är min andra punkt. Alltså de är spegel. Varandra. Det spelar ingen roll om ser ut så här eller så, så, så där. Det kommer tillbaka därför att det här är spegel. Så om det här är den högsta punkten så går så. Om det här är den minsta punkten så går så. så. Som ser, vilket är funktionens andra värde? Så X är lika med 7. Som ni vill skriva där. Här är jag nu. X är lika med схий дэр эн дэр пунктен